Då är det dags för tips från coachen André Wikström. Känner du redo? Ja. En av sommarpratarna i P1 som väckte kanske mest uppmärksamhet av alla var Uffe Brunnberg. Han föreslog nämligen att man skulle starta en manskanal i TV. En kanal befriad från, och nu citerar jag, feministiskt tjafs med sånt som killar gillar att titta på. Är han något på spåret, André? Ja, jag har också alltid tänkt att varför finns det ingen kanal som visar sånt som vi män gillar? Sport och deckare. Det finns ju som ingen kanal som visar det. Ja, fast det, vadå det gör det väl? Men vad skulle du vilja ha? Deckare! Sport! Ja. Sånt som vi män gillar. Det finns ju ingenting sånt, riktigt manligt. Det finns ju jättemycket. Per, du är ju man. Ja. Eller, Robin, du är ju man. Det finns ju ingenting för oss män på TV. Ja, men du, skulle vi kanske kunna tänka oss en kvinnokanal då också, om vi ska ha en manskanal? Nej, men jag har en idé som jag skulle kunna passa till ett manligt programidé som heter Vad har jag i glaset? Ja. Det är liksom lite lik. Är det en programidé det här? Ja, så här kan du säga. Per, vad har jag i glaset? Ja, vatten. Rätt! Ja. Ja. Robin, vad har jag i glaset? Vatten. Rätt! Men nu är det lite tråkigt när du hörde hans svar den sådär, men att princip så är det här är liksom den. Det är så roligt. Sen, ja, inte jätteroligt tycker jag. Det är manligt. Ja, inte jättemanligt. Ja. Men bör vi ha mer nischade tv-kanaler generellt tycker du? Hej och välkomna på denna flight. Det där politiska flight genom humor Sverige. Ja, det är kapten Wikström som talar här, och jag vill påpeka att vi har väldigt mycket manliga program som kommer att hända under den här flighten. Bland annat kommer vi att ha det här otroligt roliga programidén Vad har jag i glaset? Som presenterades lite tidigare i programmet. För övrigt så önskar jag att det här är riktigt väldigt manligt. Det här är en väldigt manlig flight det här. Jaha, då ber jag alla att titta ut genom vänstra fönstret. Jag tycker att vi koncentrerar ut genom det vänstra fönstret där. Det är mycket vacker syn. Vi har Åland faktiskt där på vänster sida nu. Vi är ändå på väg mot Helsingfors här. Titta mot vänster där. Det är mycket. Det koncentrerar inte på något annat. Det är lite sånt som händer här nu i cockpit. Där. Så, men koncentrerar ut vänster syn hela tiden. Och herregud, nu är det riktigt mycket. Det är manligt det här. Ni ska. Om det kommer rök genom cockpiten, bryr inte om det. Det är en rökmaskin. Jag har fixat här en liten rökmaskin för att varför lite manlig stämning på denna manliga flight. Så koncentrera inte så mycket på det. Utan tänk mer på att titta inte alls mot vänster mera. Utan nu tittar ni mera rakt fram. Titta rakt fram. Den röken sipprar ut genom cockpitsdörren där. Och det är väldigt, väldigt trevlig stämning här. Det kommer att visa mycket, mycket manliga program. Det kommer Rambo. Det kommer Die Hard. Kommer vi visa lite senare idag ännu, fast vi har flygat till Helsingfors. Men det är snabba versioner av de här. Vi hoppas ni trivs på den manliga flight. Och kom ihåg taxfin för helvete. Där har vi mycket färliga grejer. Vi bland annat har vi ju lite Chanel Allure för män, faktiskt, och Paco Rabanne har vi. Och mycket sprit. Köp sprit, det här är manlig flight med taxfin för manliga grejer. Tack så mycket, hoppas ni har njutit av den här flighten till Helsingfors. André Wikström.